Samhället skulle kunna minska klimatpåverkan betydligt om man skulle använda våra innovativa lösningar. Utmaningen är att det saknas ofta efterfrågan. Vi har till exempel uppfunnit ett sätt att utvinna salt ur våra hushållssopor. Så istället för att utvinna ur gruvor utomlands så utvinner det här i Sverige och klimatvinsten är hela 90%. Jag heter Nina Wolf och är strategiansvarig cirkulär ekonomi för Göteborgs stad. För att driva på utvecklingen av en cirkulär ekonomi så måste vi själva efterfråga återbrukat och återvunnet material och cirkulära affärsmodeller. Och här är offentlig upphandling ett kraftfullt verktyg. Men vi kan inte bara komma med en lång kravlista, utan vi måste också samarbeta med marknaden och stegvis utvecklas tillsammans. Dels för att vi ska få in anbud på de krav vi ställer, men också för att kostnaderna inte ska dra iväg. Så vi måste prata med varandra. Jag heter Per Larssons och hållbarhetschef på miljöföretaget Ragn-Sells. Problemet är att nästan hälften av världens samlade klimatutsläpp beror på alla de råvaror vi behöver ta upp för att tillverka alla produkter vi konsumerar. Jag skulle vilja tipsa beställare om att ställa frågor till leverantörer och tillverkare om vad som är möjligt. Använd gärna vår kompetens och kunskap. Vi har en tydlig politisk vilja i Göteborg. Vi försöker hela tiden att hitta vägar tillsammans med berörda aktörer för att driva på utvecklingen. Vi har bland annat ett ramavtal för återbrukade och redesignade möbler och vi ligger i framkant inom cirkulärt byggande. För att vi ska nå våra miljö- och klimatmål så måste vi göra det enkelt, attraktivt och självklart att agera cirkulärt.